Ja, vi ska prata om någonting som många tycker är svårt och många behöver träna på. Det är att prata. Prata svenska. Och när man pratar svenska så är det ju förstås, ja, man måste kunna ord förstås, men också uttalet. Hur säger man orden? Och då ska vi titta på tre saker. Stavelser, betoning och accenter. Och den här videon är som en introduktion. En första video där vi pratar om uttal. Därför att när vi kommer till accenter så finns det mycket mer information om det. Men vi börjar. Stavelser. Alla ord i svenskan har stavelser. Och då är det så här att en vokal betyder en stavelse. En vokal betyder en stavelse. Ja, vad menar jag med det? Ja, om vi har ett ord, läser. Läser har en, två. Två vokaler. Ä, E. Alltså finns det två stavelser. Och de kan man höra. Man kan höra stavelserna. Lä, ser. Alltså lä, första stavelsen. Ser, andra stavelsen. Läser. Fler exempel. Pratar. Vi har två vokaler, AA, och två stavelser. Pratar. Pratar. Här. Penna. Penna. Vi har E och A. Men här händer någonting, ja, lite speciellt. Därför att vi har två konsonanter. Och då kan vi säga att vi delar på dem. Så att vi har penna. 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 Så vi delar de här. Penna. Sen, det behöver inte vara långa ord. Alltså långa ord behöver inte ha flera stavelser. Till exempel det här ordet. Strand. Strand har bara en vokal. Det är bara en vokal. Alltså är det här en stavelse. Strand. Och många tycker att det här ordet är svårt. Därför att det är ett långt, ja, ganska långt ord, men bara
en stavelse. Strand. Mm. Vi har fler exempel. En, två, tre vokaler. Å, a, a. Och då säger vi fåglarna. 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 Tre stavelser. Eller studerade. U, e, a, e. Fyra vokaler. Alltså stu, de, ra, de. Fyra stavelser. Studerade. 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 Eller om vi tar ett långt ord. Arbetsförmedlingen. En, två, tre, fyra, fem, sex vokaler. Alltså sex stavelser. Arbetsförmedlingen. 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 Sex stavelser. Och ibland kan man ha ett ganska kort ord. Men det är tre stavelser. I, E, O. Pi, T, O. Pi, T, O. Piteå. Piteå. Ja. En stad i Norrbotten. Piteå. Eller som vi säger. Pite. När vi säger då. Tar vi bort å. Mm. Men det är tre stavelser. Så. Förstår ni stavelser? När vi pratar och säger orden så finns det alltid stavelser. En vokal, en stavelse. Och de här kan vara långa eller korta. Alltså, det finns lång stavelse och kort stavelse. Och till exempel läser. Så hör man lä, vi har ett långt ä, en lång vokal. Ser, ä, ser. Den är kort, så vi har lång och kort. Lång stavelse, kort stavelse. Pratar, pratar. A är lång. Så vi har en lång stavelse. Tar. A. Tar. Den är kort. Så då har vi en kort stavelse. Pratar. Här då. Penna. Då tänker vi. Ä. A. Kort. Kort. Har vi två korta stavelser. Ä, penna. Ja, vi har två korta vokaler. Men vi ser att n-et är långt. Alltså, det är konsonanten. N-et. Pen. N-et. Är långt. Och då säger vi att n-et tillhör första stavelsen. Så vi säger penna. Så första stavelsen är lång, men det är n-et som är lång. Och den andra är kort.
när vi har ord med en stavelse så är den lång. Till exempel om vi säger hus. Det är långt U och det är lång stavelse. Men strand. Den är speciell. Strand. A-et är faktiskt kort. Men om ni lyssnar. Strand. Det är N-et. N-et är långt. Men vi skriver bara ett N. Men det är ändå ett långt N. Så det är inte alltid det är dubbelkonsonant. Det är inte alltid. Oftast om vokalen är kort så har vi dubbelkonsonant. Till exempel här. Falla. Fa och dubbelkonsonant. Falla. Men strand har bara ett N. Men det är ett långt N. Strand. Strand. Mm. Så, det är stavelser. Betoning då? Vad är betoning? Ja, då kan vi säga att alla ord har en betonad stavelse. Och det är den långa stavelsen som är betonad. Den långa stavelsen. Så, här till exempel så är första stavelsen betonad. Läser. Läser. Och när man betonar så kan man säga att man har mera kraft. Det ljudet har lite mera kraft. Betoningen har mera kraft. Till exempel, ja, vi kan ta det här. För vi har e, a. Penna. Men kraften kommer på n-et. Penn. Penna. Det är n-et som är långt och den har mera kraft. Penna. Penna. Till exempel här. Studerade. Stu. Den är kort. D, långt E, den är lång. Ra, kort. De, kort. Och man kan höra att kraften är här. På E. Studerade. Studerade. Här finns kraften. Lite starkare ljud. Och det är betoningen. Och det är den långa stavelsen. Studerade. Arbetsförmedlingen. Arbetsförmedlingen. Den har två betonade stavelser. För det är så att när man sätter ihop ord. Till exempel sjukhus. Sjukhus. Så har vi sjuk och hus. En vokal, en vokal. Så det är två stavelser. Och båda är lång. Båda är betonade. Därför att egentligen så är det ju två olika ord. Sjuk och hus. Men när vi skriver sätter vi ihop dem. När vi pratar då säger vi två ord. Sjukhus. Så den är lång
och den är lång. Alltså, vi har två betonade stavelser. Därför att det är två ord. Samma till exempel med kylskåp. Kylskåp. Y, å. Lång, lång. Kylskåp. Det är två betonade stavelser. Men det är också två ord. Mm. Så. Stavelser och betoning. Men nu kommer också accenterna. Och de måste vi prata mer om. Men lite information. I svenska har vi två accenter. Och det är accent 1, som man också säger akut. Akut accent. Accent 1. Och accent 2, som kallas grav. Grav accent. Det viktiga, det är om den betonade stavelsen, den långa stavelsen, den betonade, om den går upp eller ner. Så till exempel möter. Två stavelser. Ö, E. Möter. Och Ö är lång. Och ljudet går upp. Mö. Möter. Möter. Men den här första stavelsen, den betonade, den går upp. Samma är det med mitt namn. Två stavelser. Peter. Det är mitt namn. Peter. Eller större. Större. Det här första här är betonad. Den går upp och sen går den ner. Fågel. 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 Så, det här är akuta accenter. De grava accenterna, där går ljudet ner på betonad stavelse. Så bilar. Två stavelser. Bilar. Och det kan vi höra. Bilar. Inte bilar. Nej, nej. Bilar. Den går ner och sen upp. Spade. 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 Läser. Läser. Nej, läser. Nu, nej, det var fel. Läsa. Nu. Läsa. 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 Och det är grav accent. Men när vi pratar, ja, betoning och accent, så är det är inte alla ord vi betonar. Det är inte alla ord som vi har accent. Till exempel, om jag säger, vad läser du? Vad läser du? Vad läser du? Vi hör att läser är betonad. Det här ordet är betonad. Vad och du är inte betonad. För när jag säger, vad läser du? Vad läser? Läser. Här, läser.
har akut accent. Läser. Så det är bara det här ordet som är betonat. Och det är bara betonade ord som har accent. De betonade orden är olika i olika meningar. Men det måste vi prata mer om i en annan video. Så, det kommer fler videor om accent. Alltså, jag ska prata mer om accenterna. Och jag ska prata mer om meningar. Satsbetoning. Vilka ord man betonar i meningar. Det var mycket information och det blev en ganska lång video. Så, jag tackar för mig och vi ses i nästa video. Tack för mig.